Under förra året ökade antalet konstaterade fall av sjukdomen tuberkulos med 22 procent. Ökningen är störst bland de som nyligen kommit till Sverige men även bland svenskfödda ökar antalet smittade något. Tuberkulos smittar inte utomhus. Därför är risken att smittas störst om man bor i samma hushåll som någon som har sjukdomen. Symptomen för tuberkulos är bland annat hosta och viktnedgång. TBC behandlas med en särskild typ av antibiotika och de sjuka behandlas ofta på landstingens infektions och lungkliniker.